Take me back to the old dirt road where Mama and Papa used to go. Let's sing all them songs from a long time ago and pine for them old days of yore. Well, let me run through the breeze like the leaves on the trees. Let me fly like the leaves when they fall. Take me back down the old dirt road. Det har blivit många björnar. Det har det blivit. Hejsan! Välkomna hem till mig. Kom in. Ja, men antalet har någon, tycker egentligen har nog aldrig storleken på villebrådet eller liksom själva antalet var det viktigt. Hur mycket man skjuter oavsett. Utan jag har nog blivit otroligt mycket mer glad av ibland att skjuta en mink för en hund än vad jag har blivit för många björnar jag har skjutit. Och det hänger ju egentligen i hundens prestation. Alltså om den hunden har gjort det så bra så att jag lyckas liksom, då har det egentligen ingen betydelse om det är ett stort eller litet djur. Men som sagt, det är ju björnjakten jag är mest känd för, fast det är inte så viktigt. Och det är väl bara det att jag bestämde mig för någon gång på 90-talet att jag skulle få det här att fungera med björnjakt. På den tiden var ju björnen bara som det var ett mytiskt djur kan man säga, som man liksom inte visste så mycket om och man hade ingen koll på hur man jagar dem och man hade ingen aning egentligen om hur en bra björnhund är. Det beror ju på vem man pratar med, för det fanns så otroligt få som faktiskt visste det. Så allting blev ju en gissningslek egentligen. Och det var ju någonstans 94 eller något sånt där som jag började på att engagera mig och försöka jaga björn. Och sen så, ja, vart det väl att nöta på. Och förr eller senare så vart det någon hund som funkar. Men det tog ganska många år. Och på något sätt var det som var fascinerande tycker jag, att det liksom det faktiskt gick att jaga björn. Hej på er! Här har vi Iris och Hilda. Det är mina 2 terriers. Det här är mor och den lite mer uppvarvade där, det är dottern där. Men det här är de terrierna jag har och jagar. Ja, framförallt grävling, eller räv. Och lite mink och lite grävling och lite sådär. Det här är inga björnhundar utan det här är ju... Ja, jag jagar ju mycket räv. Framförallt, jag skulle säga att mest på året så är det nog rävjakt. Däremot björnhunden jag har är ju han som står bakom där. Hej på er. Boy! Där borta har vi ju Bull och det är han som är den bästa björnhunden jag har idag. Han är ju typ 9 år. Sen har vi den här stövaren här. Det är Boss, eller Lillboss. Han är 7 månader ungefär. Jag tror faktiskt han är 7 månader imorgon för att vara exakt. Mindy, också en plott. Buckskin. Hon blir 2 år, eller är 2 år. Så hon ska väl börja leverera nu i höst har jag tänkt på björnjakten. Så fick jag faktiskt en hund som förra året där, men som dog i magomridning. Men så har jag lånat Boy här den här säsongen. Och det gjorde jag även förra säsongen. Så det, ja, jag har haft den ganska mycket. Så det är väl de hundarna jag har. Hej på er. Hej. Ja. Och här ute, ja det är väl hundstugan de får till viss del bo i varje fall. Sen när jag jagar dem då brukar jag ha dem inne, alltså växelvis då. Det går inte 8 hundar inne samtidigt. Det blir för stökigt. Men de har ju lite olika fack här i varje fall så man kan ha lite ordning på dem om det är någon som löper och sådär. Jakten som sådant för min del, det har jag alltid... Alltså jag fiskar ju mest när jag var typ... Vad är man då? Typ 10-årsåldern och sådär börjar man ju engagera sig i fiske och sånt här. Men sen på något sätt så
tror jag nog att när jag insåg det här med jakten då, när jag kom några år till där. Och då var det bara som att fisket, det var i näst andra hand. Det var inte alls lika kul. Och sen så var det bara som att allting har liksom byggts på. Allt eftersom intresset då och erfarenhet, och så har man provat nya jaktformer och så här. Det som är med det mesta i mitt liv, det är ett kontrollerat kaos. Så länge ingen rör någonting så vet jag vart grejerna finns. Och så länge ingen är och petar i dem så kommer det gå bra. Men ja, det blir lite också att det man har använt och så hänger man upp det någonstans. Som det här lastnätet till exempel, eller vad som helst. Jag vet ju att det är här, så länge ingen lånar det. Så, men visst, och så någon elsåg som kanske borde ha kastats istället, men som man hoppas att den kanske genom Guds försyn börjar på att fungera igen, till exempel. Det här är vad man kan kalla min 50-årskris. Jag har aldrig riktigt förstått vad fan man ska med en traktor till, rent ut sagt. Men sen för några år sedan här så fick jag för mig att jag vill ha en traktor. Så det kanske också är att man är lite lat. Så det är enklare att skjuva snö eller lyfta saker med en traktor än att göra det själv. Så då fick jag för mig att jag skulle ha den här i varje fall. Så jag köpte en sån här till mig själv. Jag tyckte det var inga stora pengar, men jag har faktiskt haft lite nytta av den och jag är jävligt glad att den finns här. Jag är född och uppvuxen i Ulsby heter det. En mil ungefär norr om Karlstad. Bodde väl där fram till typ 18 ungefär. Och sen så var jag ute på sjön några år där. Och kom väl egentligen på hur fruktansvärt jaktintresserad jag var. Så, och då bestämde jag mig för att det var jakt som var kul. Och insåg ganska fort att jaktmarken man nu vill ha, så är det här man kan bo. För man kan få alltså 100,000-tals hektar bara genom att bo här i stort sett. Och det är tilltalande, just att kunna röra sig på, egentligen inte bestämma sig förrän på morgonen när man går ut i bilen vart man ska jaga och vart man vill jaga. Det tycker jag är känsla av frihet, inte att man behöver att tala om för något, nu tänker jag åka dit på, hoppas ingen annan är där, utan man åker ut och så blir det som det blir. Det gillar jag, det är känsla av frihet för mig. Här, mina favvoskidor. De här är en gubbe i Jokkmokk som har handgjort. Bo Östergren heter han. Och det tyckte jag i och för sig var lite kul, men grejen är att jag har haft ett annat märke, en tillverkare under alla år och trott att de var bra. Sen fick jag vet inte, jag läste någon artikel om de här för typ 15 år sedan och så ringde jag den där gubben och beställde ett par då. Det tog några år innan han levererade. Och som av en händelse så var de klar samma dag som jag ringde och tjatade på honom för 5:e gången. Men hur som helst så är jag så vansinnigt nöjd med de här. För de här är ju liksom ett par bra lössnöskidor. De är ganska mjuka. Och första gången jag åkte med dem då var jag helt säker på att de här kommer gå av i första diket. Men jag har faktiskt aldrig lyckats ha av dem, tack och lov. Jag har ju försökt då få honom att göra ett par till. Eftersom att jag får ju lätt panik med tanken på att han kanske inte kan göra några fler. Men då har du faktiskt en kille i Jämtland som har börjat på och gjort efter de här modellen. Så förra vintern då så köpte jag ett par som också är handgjorda från honom. Och det är väl Sundberg heter han, om jag minns rätt. Och han kommenterade faktiskt för någon vecka sedan att de här behövde lite vård. Och jag skrev till honom som svar då att jag tänkte jag skulle nöta ut de här först, sen kommer jag gå över på dina skidor. Men de ligger färdigpackade i varje fall här uppe på vinden och i väntan på att de här ska lämna in så att säga. Men än så länge så kör vi med dem. Jag vet inte. Det var väl lite bara att den råkade bli hängande här på hösten och sen, inte vet jag. Jag skulle väl koka den och så har inte det blivit gjort. Och så insåg jag hur trasig den var när jag så att säga, fått bort en del av kött och sådär, så det var inte lika kul att koka den heller. Men det är väl en av få björnar som jag skjuter i skallen så att säga. Jag tror att just den björnen var nog faktiskt en hona. Vi hittade aldrig några ungar, men hon var så in i helvete elak den där björnen.
Så jag sköt henne i en ungskog på typ ett par 3 meter när hon jagade hunden förbi mig då. Och så blev det mer att jag bara följde med och så sköt, och då tog kulan lite snett bakifrån och fram. Så det var i varje fall lights out, kan man säga. Men ja, sen har det inte blivit att jag har gjort så mycket mer med den. Men det var faktiskt en holländare som försökte köpa den där av mig, men jag tänkte den kan lika gärna hänga där ett tag till. Jaktfilmer börjar jag med egentligen för att då när de här björnhundarna börjar fungera, det är ju rätt länge sedan det också. Vi pratar ju 2000, alltså först i början på 2000-talet började ju hundarna fungera. Och då jagade jag ihop med en kompis som hade några hundar som var rätt så bra, eller bättre än mina egentligen, betydligt bättre. Men sen så har väl det växt på lite och jag fick ju egna hundar som funkar helt okej. Men det är ju början på precis första åren på 2000 då. Och sen efter några år där, då fick man ju idén att det här hade ju varit jättekul och egentligen visa hur det går till att jaga björn. Och så inköptes en sån här bandkamera då, en liten sån här DVC eller vad de heter, såna här små bandkameror. Så jag började faktiskt filma jakt den hösten då och sköt några björnar. Problemet var bara att det visade sig sen att eftersom jag inte är så bra på background check då, så visade det sig att i rekylen då så hoppade till i bandet så att det missade skottsekvensen då. Så det finns en del ansmygningar och så är det som att allting är borta till man ser att krutröken har lagt sig och då kommer den in igen och så börjar bandet snurra. Så då lärde jag mig att man skulle ha en digital kamera istället. Då funkar det bättre. Som säkert en del vet i varje fall så är jag ju svinintresserad. Jag har för många knivar i alla olika modeller. Men den här var uppenbarligen någonting som jag skulle få en present. Och det här är lucköppning för mig också, för jag har inte sett vad det här är. Men jag hoppas att det är en kniv i varje fall, annars blir jag ganska besviken. Och det var det. Ja, till och med mitt namn på den. Nej, men det här känns bra. Lagom stor kniv. Jag gillar det. Den här kommer ni nog kunna se på någon av mina filmer framöver. När jag kommer att bära här längre fram. Ja, ett fantastiskt vardagsrum. Det är några i varje fall jaktrelaterade prylar här. Några av de låren jag har skjutit. Det här tror jag faktiskt det är det största låret jag har skjutit. Jag tror det vägde 26,5 eller något sånt där. Alltså lårsjakten är ju kul, men det är också mycket styr med att man ska vara här och där och jaga och det är kvoter hit och dit. Så alltså jag tycker nog att det som tilltalar mig är kanske rävjakten, just enkelheten, att man behöver inte tänka på att nu är det bara ett djur kvar på licensen och så vidare. Men det är klart att det är väl en otroligt lyckad, alltså kul när det är ett bra hundarbete som resulterar i ett fältlot till exempel då. Framförallt om det blir extra, jag tycker inte det är så kul om det blir, alltså att det går i träd då, att det träar så att säga. Men om det blir ståndskall på marken eller att det kommer på drev, det är ju, det känns roligare på något sätt. Om man nu ska rangordna det. Så därför kommer jag ihåg den här katten lite, för att en så stort lodjur trär så gott som aldrig, utan de tar stopp på backen i så fall. Jag hade ju någon period i livet där jag var ganska ung och tyckte det var kul att jaga rådjur. Det var ju några bockar här uppe i Älvdalen också faktiskt. Men inga medaljer kan man inte påstå. Vårkanten är det mycket minkjakt för min del. Det blir det. Jag tycker att det är... Vi brukar vara ute i Stockholms skärgård där och jag har ju varit där i... Jag har gått och väl över 20 år. Och för min del tycker jag att det är vansinnigt kul att åka iväg med hundarna och bli där i en vecka och så nöter man på bara och går metodiskt igenom alla öar och försöker att få bort så mycket mink som möjligt egentligen. För fågellivet då, eller sjöfågeln framförallt. Men det passar mig perfekt. Jag gillar det. Det är väl något rekvisita heter det. Eller snarare, jag fick den där när jag fyllde 15 utav en gammal, vad blir det? Farbror eller något sånt där. Ja. Eftersom man visste att jag tyckte om vapen.
redan på den tiden. Så här just nu kan jag nog inte säga vilken av björnarna i ordning det är. Men det borde vara någon av ett drygt 100-tal som jag har skjutit. Men den passar bra här i varje fall. Jag har några större skinn, men då tar de så mycket plats så att den här var ganska lagom storlek och ganska skön också. Är det någon hund inne här så brukar de ofta ligga på den här och mysa. Ser jag på typen av ammunition så skulle jag säga att med 99% säkerhet så var den här ute på toppfågeljakt senast. Jag lovade i varje fall att jag skulle ta fram en pryl som ni kommer att kunna lägga bud på. Det som är bra med det här det är att pengarna för den här säcken, det går till välgörenhet. Jag har ganska många ryggsäckar så då tänkte jag att en lite använd ryggsäck passar alldeles perfekt. Ja, vapenskåpet. Jag har väl några pjäser här som jag använder. Björnbössan. Och det är en AI Precision 857 rakrepeter. Ja, den verkar funka i varje fall. Jag tycker det är en bra säkring på den. Det är väl den stora grejen med den tycker jag egentligen. Delta 1-6 med belyst riktmedel heter det väl. Jag har väl varit lite kluven till allt ifrån öppna riktmedel till rörpunktssikten och sånt här, men jag vet inte, på något sätt har jag blivit ganska kompis med alltså lågförstorande kikarsikte, typ 1-6. Och nästan alltid när man går in på någon ståndskall då blir det ju en gång förstoring och sen kan det vara bra att skruva upp det 6 gånger ifall om man har någonting lite längre bort man vill kolla på så här då. Det kan ju bli älgjakt eller vad som helst och då ska det räknas piggar här plötsligt då. Så där, då är det ganska bra att ha lite förstoring. Min hagelbössa. En Beretta Ultralight. Det som jag såg till att få göra på den här som jag inte visste att det ens fanns från början, det är att det sitter dubbla avtryckare på den här. Och sen har jag lagt till en liten extra grej på säkringen här. Så att hur mycket man än fryser så ska det gå, och fast man inte ens vet var tummen är så ska man kunna trycka ur säkringen. Dubbla avtryckare, det är ju för att kunna byta pipa efter läge helt enkelt. Alltså om räven kommer upp på 10 meter eller om den kommer på 30 meter och så vidare. Lite beroende på vad man har för hagelstorlekar i och trångborrning och så här. Och i det då, det finns ju normalt så finns det kolvhalsväljare då för att välja pipa. Men av någon konstig anledning så tror jag faktiskt inte träffa en enda människa som kan hantera det när man står i en jaktsituation och ska bestämma på 100 delar vilken pipa ska gå nu. Då blir det för mycket att justera det här åt sidan och trycka fram och så här. Då är det mycket snabbare, främre avtryckaren, öppen pipa, bakre avtryckaren, det är den trånga pipan. I mitt fall så har jag kört med drilling nästan hela livet och andra bössor och då är jag van dubbla avtryckare så det är egentligen bara att fortsätta med det. Min grytrevolver North American Arms. Den här är väl tror jag faktiskt den största revolvern de gör, det här företaget. 4-tumspipa, 22 lång. Inget speciellt egentligen, förutom att den är hemskt lätt och fin att ha med sig. Passar perfekt till uppdraget. En 5-skottare, single action. Ja, min toppfågelbössa. Vad är det som är bra med den? Jo, den skjuter bra. Den skjuter tätt. Och det är en fördel om man ska träffa små mål på långa håll. Jag tycker det är ett jäkla bra kikarsikte. Jag trivs med det. Så det är ett Night Force. Annars är det inget speciellt. Det är lite targetrattar som man kan skruva. När jag jagar toppfågel så nollar jag på 100 och så skruvar jag för avstånd. Så jag brukar aldrig, jag använder mig utan en handkikare med avståndsmätare. Så jag vill ju veta att det är 180 meter och då skruvar jag för det helt enkelt. Till exempel. Eller längre eller kortare. Men det är väl det gäller på något sätt hitta någonting som gör att man lyckas så ofta som möjligt. Och det är till exempel att skruva för avstånd. Inte gissa sig till hur mycket man ska hålla upp eller ner.
Pipan är ju alltså en kolfiberlindad pipa då. Skjuter bra, relativt lätt. Det är en Proof Research. XLR magnesiumchassi. Vikbar kolv. Inte extremt nödvändigt, förutom att det är faktiskt ganska praktiskt när man har den i ryggsäcken, för annars sticker den ju upp. Så när man ska åka under grenar och sådär, och helst utför, då är det lätt att den här kolven tar i. I toppfågeljakten där, då använder jag i stort sett bara hårdspetsammunition. Jag har väl kört ganska mycket med Lapa, Skinar, Diamond Line, alltså olika tillverkare. Och helt enkelt varför jag använder hårdspets, det är för att det gör lite mer skada i fågeln. Skulle det inte bli en perfekt träff så kommer fågeln bli kvar ändå. Och det är ändå det på något sätt som är viktigt för mig, att det inte är en skadad fågel någonstans. Så den här använder jag nog mest i stort sett. Det är 6,5 Creedmoor är ju kalibern som jag använder. Men som sagt, Diamond Line och Lapa Skinar är väl de jag använder i stort sett uteslutande för eller toppfågeljakten. Björnbössan är väl hemskt förtjust i Hornadys, alltså Interlock heter den kulan, och den är ju ganska mjuk, alltså i 857. Den öppnar upp ganska fort men håller ihop ändå. Den påminner egentligen ganska mycket om vulkankulan då som Norma har. Bara att det finns en låsning i manteln som gör att bly och mantel inte separerar, vilket inte är helt ovanligt med vulkan. Utan det håller ihop lite bättre kan man säga. Men det heter Custom den här, men det är en Interlock heter kulan i varje fall, och jag är jävligt nöjd med den. Jag skjuter många djur med den. Ja, vad äter en björnjägare då? Jag kan ju säga så här att jag köper inte mycket kött i varje fall. Utan till exempel så, strax före den här intervjun så skar jag ner en tjäder. Den här kommer bli en av de fantastiska middagarna som vi kommer att leva på under sommarhalvåret här, till exempel. Annars så är det ju såklart, det är ju viltkött. Älg, rådjur, hjort, björn såklart. Och vildsvin och det som naturen har erbjuda egentligen. I stort sett allting som jag tycker om grädde. Så mycket av det köttet som jag tillagar, det har en tendens att bli gräddsåser i varje fall. Till det vanlig klyftpotatis, hasselbackspotatis och rött vin. Det är väl ett sån här, välfungerande koncept tycker jag. Jörnkängan här, som då har ju ett Reboot heter det företaget som finns i Borlänge faktiskt. Och de sular ju om de här. Syr om dem och allting, så de har tagit sig an mina kängor i olika stadier av förstörelse. De här tror jag är på gång. Problemet är ju den här sulan är jätteskön och mysig att gå i. Men när den blir så här sliten så blir det ju som att gå i ett par foppatofflor ungefär. Som är jävligt hala att gå i. Framförallt på blöt vit mossa. Men annars är de sköna de här. Men som sagt, jag tror att de här börjar på att... Jag ska nog lämna ner dem nu. För det här är ju som ett par sommarkängor. Så gör det nu, kanske jag får dem i lagom till barmark. Nej, vad fan. Oj, nu, Så där. Nu tror jag det tog slut. Jag hoppas ni tycker att det har varit kul och hängt med hemma hos mig lite. Men nu är det faktiskt så här att jag tänker förbereda mig för en ny dag. Så jag säger väl tack och hej.